Jag heter Martin Anneflod. Jag jobbar på Spiseriet utanför Varberg och jag är finalist i Årets Kock 2022. Jag visste att jag ville bli kock när jag gick i högstadiet. Jag blev vegetarian och då hade min mamma ett krav på mig att om jag skulle vara vegetarian så skulle jag laga min egna mat. Så då fick jag börja laga mat. Sen var jag bara vegetarian i ett år, men intresset växte väl och började väl där någonstans. När jag inte står i köket och lagar mat så tycker jag det är väldigt avkopplande och kul att vara på golfbanan. Mina styrkor i köket är nog att jag är väldigt smaksäker. Jag gillar att jobba med tekniker som framhäver råvaran på ett bra sätt. Liksom. Jag är väl så här snarare lättad än jätteglad över att vara final i Årets Kock. Jag har varit i kvalet i många år och snubblat på målsnöret. Det skulle betyda jättemycket för mig att vinna Årets Kock. Det är någonting som man har haft med sig liksom, sedan restaurangskolan.